missing people. Så det är din pappa då som är försvunnen? Hur länge har han varit borta? 2 år. Du är så söt när du ler. Och tycker jag någonting så säger jag det. Det är något fel i huvudet på honom, Sanna. Han sätter inte sin fot på vågården. Fattar ingenting! Håll dig borta från honom! Du och jag. Du och jag. Ja, jag tror att de döljer någonting. På gården. Varför hör pappa inte av sig? Vem är du? Bor du här?